Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse heter jag och med mig har jag Heiko Witte. Hallå Peter. Tjena, trevligt. Vi sitter utanför vad är vi? OKQ8. OKQ8, ja. Vi är vid OKQ8s Gör det själv-hall i Malmö. Vi ska prata om något helt annat. Vi ska prata om Tesla-tillbehör och den här videon går ut både på min Tesla-kanal och Esse-tech. Och ni som ser den på, liksom prenumererar på Esse om Tesla-kanalen, ni gör rätt att liksom hoppa över på Esse-tech för att det är där alla tech-videos ska gå ut framöver. Det här inslaget presenteras i samarbete med Laddbox-killarna. Helhetslösningar för laddning av elbilen och energilagring till villan, i bostadsrättsföreningen och på företaget. Alltid med transparenta priser, egna certifierade elektriker och kort installationstid. Du hittar din laddbox på laddboxkillarna.se. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Vi ska prata om Tesla-tillbehör som vi gillar och inte använder så mycket också. Jag har nämligen 2 saker som jag har installerat i min bil som jag inte använder. Varav du har fått en av dem. Ja, kan man säga. Dashboarden där, ja. Just det, som du använder. Den använder jag varje dag. Ja. Vilken win-win. Det här är ju saker som jag har installerat, eller vi har installerat på min kanal. Visste du att en person stannade utanför mitt hem en gång och frågade efter dig? Okej. För att han behövde hjälp att installera. Okej, spännande. Ja, jag tyckte det gick ju så galant när du installerade. Det var ju Sexy Commander då för och sen, jag vet inte om det var dashboarden eller vad det var. Som han sen behövde hjälp med. Och då sa jag att nej, det privilegiet har ju bara jag tyvärr och få hjälp att installera de grejerna. Och det är ingen som har knackat på dörren här med. Det är inte gjort. Nej, jag skickade inte dem till Trelleborg. Först och främst så har vi ju installerat, vad var det första vi installerade? Jo, det var Sexy Commander för då knapparna. Jag har en knapp på vänstersidan bakom för att aktivera och avaktivera autopilot. Och det är alltså autopilot, inte farthållaren. Det har gjort att jag tycker att autopilot fungerar helt okej på denna bilen. För att jag kan då istället för att liksom dra i ratten eller jag hör liksom att det avaktiveras manuellt och sen måste jag aktivera det igen efter jag gör så bara trycker jag där bak. Så det är riktigt smidigt. Snygg funktion. Så det använder jag i princip dagligen. Sen så har jag på högersidan och då är det ju så här för att hos Enhanced som gör Sexy Buttons så finns det ju 1 triljon olika funktioner för i princip allt, känns det som att man kan göra med sin Tesla ju. Ändå så hade jag lite sådär, men vad ska jag göra med den knappen? Så vad jag gjorde var att vi har 4 knappar, men jag har bara 2 installerade. Så vad jag gjorde var att jag satte inte helljusblink, men den här att den liksom flyttar på er. Ja. Vi kör som sniglar på motorvägen då. Den funktionen, så att det blir liksom någon ljusspel på. Den är väldigt intensiv. Fram. Ja, sen om jag håller inne den istället, då blir det motsvarande där bak på bilen. Vilket då indikerar att okej, nu är ni lite nära istället. Så då är det tvärtom. Precis. Vad var det de kallade det? Jag tror det de kallade det var BMW-blinkers. Ja, precis. Sånt, ja. Det har jag använt till. Men du har också knappar, va? Jag har inga knappar. Jag kör den här Sexy Knob istället. Ja. Så jag har knapparna, men jag använder inte den i bilen. Just. Och jag har ju precis Sexy Knob. Här har vi den nu. Den är också triljoner med funktion som man kan lägga in. Väldigt bra. Den använder jag varje dag. Exempelvis backa in i garaget. För när du lägger i backen på Teslan idag så kan du inte fälla ihop backspeglarna om det är lite trångt i garaget. Men då har man då den här Sexy nobben så fäller du in den på det viset istället. Just det. Man tog bort den funktionen. Att du kunde fälla in backspeglarna på Teslan när du backar. Så då har jag den i nobben istället. Okej. Funkar jättebra. Ja. Men har du några fler funktioner eller? Jag har även gjort det med bromsljuset bak. Om de ligger lite för nära. 3 sekunder. Jag har satt på vintern när jag vill bromsa själv med bilen så slår jag av den funktionen i Sexy Knob också då. Så motionerar bromsarna. Plus lite andra grejer. Så du har valt Sexy Knob och
jag har valt knappar i princip kan man säga. I och med att jag då inte har installerat min knob än. Jag kommer väl göra det, men det är inget som jag känner att jag har liksom haft något behov av. För jag tycker knapparna fungerar så bra. Sen när det kommer till själva Sexy Commander, som ju är centralenheten för de här grejerna. Då så behöver du ju varken knob eller knappar för att göra en hel del grejer. För du kan ju ställa in, dels kan du ha virtuella knappar på den. Precis. Och dels så kan man ställa in en hel del saker som bara ska hända på bilen. Det kan vara olika saker som vad som händer med ljudvolymen och sådana saker. Det kan vad händer när man öppnar dörren. En sak som jag verkligen älskade, det var ju att hålla inne bakre handtaget för att släppa laddningen. Sen kom ju det som en standardgrej då på Tesla. Då, ja. Så där har vi dem. Det är för att styra saker som Teslan inte gör. Och det finns som sagt en myriad i olika funktioner man kan göra. Men en annan sak som ju faktiskt det enda produkten från Enhanced som vi kan köpa separat utan att ha Sexy Commander. Det är LED-strippen. För jag har en bil då, Tesla, som inte har en inbyggd LED-strip som vissa andra har då, va? Heiko Witte står där bredvid. Dels så tycker jag det lyser upp väldigt, väldigt snyggt på natten då. Nu jag tror inte ens man ser det så väl här nu. Men sen blinkisen, det är trevligt, väldigt trevlig, tydlig blinkers. Vi har döda vinkelvarnare när någonting kommer nära. Så LED-strippen, Sexy Strip, den tycker jag är en självklarhet för alla som har en Tesla Model Y och Model 3 som är innan Juniper och Highland. Sen passar de ju också även Model 3 Highland och Model Y Juniper. Ja. Men då blir det dubbelt ljus. Helt enkelt. Snygg funktion med när du laddar bilen också. Vi ska gå över till Sexy Dash snart. Men innan vi hoppar över i din bil så finns det 2 grejer vi installerat här på Tesla som inte kommer från Enhanced. Det är den här skärmen. Och väldigt enkel att installera. Ja. Den har dels ventilation. Vi har appar. Chrome, allting. Vi har till och med CarPlay på den. Netflix och så vidare, så vidare, så vidare. Problemet med den här skärmen, det är att vi använder inte den. Du sitter aldrig själv där bak. Ja. Nej, de som sitter där bak ibland använder inte den. Och det har väl att göra med att den egentligen, det är väldigt sällan man sitter. Man behöver inte liksom kolla olika appar på den här saken. Ventilation, alltså så ofta ställs det inte in. Dessutom är det inte den ger ju inte 3-zonsklimat. Nej. Så att enda är där, så endast det där framme då. Ja. Så av någon anledning man vill ha skärm där bak till ungarna eller någonting som kan titta på Netflix eller något medan man kör, för de blir inte åksjuka. Ja, men då är det väl okej. Men sen är det så här, den är ganska långsam. Det är sån här klassisk Android-platta som fast i ett sånt här format som är lite så här små, långsamt och oengagerad helt enkelt. Så att nej. Den nice to have. Ja, knappt det faktiskt. Sen installerade vi ju en annan sak. Och det var ju möjligheten att göra så här. Dels borde det vara en standardgrej i alla Teslor. För dels så är det trevligt att bara ha den lite lutad mot mig när jag kör. Men sen är det också väldigt trevligt när typ någon sitter bredvid där, sonen eller någonting, tycker det är kul att gå in och byta låt eller in och hålla på i menyerna. Då blir det mindre distraherande när den är frånvänd från mig då. Sen blir det ju, kan man inte hålla på hur länge som helst då, för jag har ju inget sätt att se vad jag ska köra då. Jag måste ju liksom, om jag navigerar någonting så måste jag då se här. Det gör jag ju visserligen, men han får pilla klart. Men är det inne i stan eller någonting, då vill jag gärna ha den på det sättet. Så den är jag har ju länkar i beskrivningen naturligtvis. Men det är nästan en självklarhet faktiskt att installera den, tycker jag. Men innan vi går in på din eller min eller vår Sexy Dash så ska vi kolla på en annan Dash. En liten hylla. Det var rätt smart. Mycket bra. Ser ut som att den naturligt passar in också. Precis. Ska man lägga lite grejer där, ja. Och här är också en hylla då ju, som man vill ha solglasögon eller någonting sånt där. Är den listan original? Den är original, ja. Aha. Kör jag till och från jobbet så använder jag oftast det här läget då. Så kör jag med Waze. Ja, via Apple CarPlay. Via Apple CarPlay. Och
och då har jag egentligen... Jag ser hastighet, jag ser batteri om jag behöver ladda och vad jag spelar. Och, ja. Så att den är jättebra. Sen i och med att jag har Waze igång här då ju, så får jag även upp på mobiltelefonen om det är incident på vägen också då ju. Ja. Och den kan du ha där då. Då kan man ha den där. Och så kan jag aktivera den. Men väldigt, här ser man ju direkt om det är någon incident, så är man förberedd. Så kan man ska ta någon annan väg. För Teslas navigator är inte riktigt lika snabb, tyvärr. Men så det är framförallt Waze via Apple CarPlay som du använder 60 Dash till? Och sen när jag laddar så har jag igång den på automatik. Och då ser jag lite grann vad som händer när jag laddar. Du har batteritemperatur och lite sådana saker. Ja. Men det vi kan konstatera med alla de här tillbehören, det är att, och särskilt med 60 buttons, knobs, dash, det är ju att möjligheterna är enorma. Vi kan ställa in hur mycket som helst. Ja. Men det vi själva använder i praktiken, det är inte så mycket av alla funktioner som finns. Men det är olika för olika människor helt enkelt. Precis. Ja, men det är ju som en mobiltelefon. Du använder ju 5% av alla funktioner. Ja. Men det du använder är det du behöver i ditt arbete eller vad det nu må vara. Just det. Så det, jag tycker den är jättebra till varje dag. Ja. Vi ska, på tal om degradering, vad heter det? Gradera ska vi göra. Så om vi börjar med 1-5 i nödvändighet, så tar vi kommanden. Ja, den behöver vi för allting annat, så den är ju en 5. Den är ju en 5, absolut. Knapparna för mig, jag hade inte pallat av autopilot om min bil om jag inte hade haft min vänstra knapp på ratten där. Så det är en 5 för mig. Men du använder inte knapparna, så då är frågan. Nej, jag tog bort knapparna när jag installerade den här och den. Just det, så då ger vi det alltså en 1 då för dig. Nej, men jag skulle nog ändå säga att 2-3. 2-3, ja. Klar för mig. Nobben då, den har du? Den använder jag varje dag. Ska du inte klara sig utan? Klart man klarar sig utan, men det blir så mycket enklare när jag backar in i garaget att jag kan fälla in sidospeglarna. Betyg 4 eller 5? 4. 4. Vi har 60... Vad är vi uppe i nu? Då har vi 60 strip. En klar 4 för mig. Det är inte så att jag måste sälja Teslan utan den, men den är otroligt nice. Är det någonting som du saknar? Skulle du vilja ha också? I och med att Highland har ju inbyggt och du har ju de här funktionerna i 2. Det ska ju sägas att 60 Commander ger väl vissa funktioner för LED-strippen. Precis. Som inte Tesla hade innan. Nej. Eller har haft. Nu har ju Tesla faktiskt lagt till en funktion när du kör, så får du ju markerat på sidan här. Ja. Men det är bara när det kommer en bil snett bakifrån. Men det är fortfarande inte blinkers. Nej. På tal om blinkers så ser man ju det även i 60 Dash. Ja. Och för mig så, jag tycker 60 Dash är nice to have. Men jag kanske inte hade lagt pengar på den själv, för att den löser egentligen ingenting för mig som jag saknar. Jag kör inte riktigt samma, jag behöver inte Waze, Apple CarPlay i bilen på samma sätt som du behöver. Så för mig är den 3. Vad ger vi 60 Dash i betyg från Heiko Witte? Absolut en 5. 5? Sen kan jag tycka att den är lite dyr. Ja. Men då kan man väl nyttja en rabattkod istället på det. Kan man göra. Ja. Peter Esse är den rabattkoden. Sen har ju du en av de Highlander som saknar blinkerspak. Och då har du en extra sån ifrån Enhanced som heter 60 Sticks. Jag utgår hårt från att det är 5 av 5. Absolut en 5. Vad ger vi den i betyg? 5 av 5. 5 av 5? Ja, jag tycker det ser ut som att den sitter med bilen faktiskt. Och när det kommer till att kunna vända och vrida skärmen på det sättet, så 5 av 5 för mig. Ja, jag ska nog ge den 4 av 5. Jag hade gärna haft den, men då kan jag inte ha den. Och jag vill gärna ha den.
Så att, skärmen bak, då får jag ju ge jag ger den en 1 faktiskt. Jag ser ingen anledning. Då får du nästan bedöma din skärm som följde med Teslan istället. En 1. En Jag etta. har inte ens plockat bort plastskyddet på den. Det är ju roligt. Så nu har vi inga barn och jag sitter ju själv aldrig i baksätet och kollar på video. Nej. Så en 1 blir det. En 1, ja. Där har ni alla de produkterna som vi installerat på våra Teslor. Det finns lite även foliering och sånt här på den här bilen. Lite Star Wars-inspirerat. Vi har handtagen, va? Jag också fixade. Ja, jag har satt ett skydd på själva handtagen för att använder du bilen varje dag så blir det faktiskt ett märke på det svarta och det går inte att få bort. Jag har handtagen, särskilt där bak, där, den som man använder för att öppna upp laddporten. Den, där är mycket det på min svarta. Egentligen skulle den ha någon vad heter det? PFF? PPF. PPF, ja. Då är det ju min svarta. Ja. Det har jag på huven, fronten och skärmarna. Ja. Och jättebra. Det har inte jag. Man ser också lite stenskott som har kommit på svarta lacken. Men länkar till de här produkterna som vi har gått igenom i beskrivningen. Det finns rabattkoder för egentligen på alla ställen där de är köpta. De står också med. Just när det kommer till Enhanced, de produkterna är ganska dyra. Så glöm för allt i världen inte att ange Peter Esse där för 10% rabatt. Det gäller även om Enhanced har andra rabattkampanjer, ska sägas. Så med det tackar vi här ifrån OK8 i Toftanäs, Malmö. Så hörs vi, syns vi i nästa video. Tack så mycket. Hej. Ha det. Hej.